God natt alla värdelösa människor, ni äcklar mig jättemycket, puss puss. And all the other boys try to rape me, but here's a condom and fuck me gently. Där satt den, va? Rulla mig in i ett rum med vita lakan och identiska sängar. Rulla mig in i ett rum där jag kan vara sjuk i min ensamhet. Vad fan är detta? Alltså jag blir lite orolig över min condition. Alltså jag kan inte ha mått bra. Alltså jag kan verkligen inte ha mått bra. Alltså, oh my god. Idag hade jag inte tänkt göra något jättespeciellt. Idag hade jag tänkt att jag skulle kolla. Jag bara fick en idé. Och det var att jag skulle kolla igenom mina gamla inlägg på Facebook och typ så här bilder och sånt. För jag har så jävla mycket skit där. Alltså, you don't even wanna know. Alltså, Jesus Christ. När jag var mellan typ så här 13 och 20 så var jag så jävla cringy. Och ja, det är det fortfarande, men jag tror inte att det är över. Facebook är ju liksom en sån där social medier som jag aldrig längre använder. Alltså, fruktansvärt sällan i alla fall. Men förr däremot så var jag en jävel på att ladda upp typ, jag skrev nya inlägg typ varje dag. Alltså typ så här. Minst en gång när jag råkade skriva i våran klassgrupp med lärare att jag var så bakis att jag hade spytt hela morgonen typ. Alltså, så när jag kom till skolan så skrattade alla åt mig. Ja, det var ju skitkul. Jag hade i alla fall tänkt idag att vi skulle kolla igenom min Facebook. Alltså, jag vet inte hur kul ni kommer tycka detta var. Men jag tycker att sånt här är kul. När jag tittar på andra youtubers och sånt där så tycker jag det är kul när de går igenom fotoalbum och typ så här. Alltså det här med att dina minnen, man bara, ja, man bara, snälla någon, jag hade precis glömt det här. Do you have to fucking remind me? Det är liksom antingen gamla bilder eller gamla inlägg som kommer upp. Och alltså, oh my god. Man bara, ja, tack för påminnelsen. Jag hade hoppats på att aldrig få bli påmind igen, men visst. Thank you Facebook. Tack Mark Zuckerberg. Zuckerberg. Mark Zuckerberg. Okej, okay, thank you Illuminati. Thank you staten för att ni har koll på mig och påminner mig om saker som jag inte vill veta. Skitsamma. Det de påminner mig om här var exakt 6 år sedan idag tydligen. Då hade jag lugg. Åh, kan man inte se typ så här inlägg från, här 2012. Godnatt alla värdelösa människor, ni äcklar mig jättemycket, puss puss. Gud vad mycket skit jag har skrivit. Åh herre. Det här är alltså för inlägg från 2012. Alltså fattar ni vad aktiv jag var? Vad är grejen? Jag lovar er att läsa hela min aktivitetslogg. Är som att läsa typ Flashback eller Hamsterpaj eller någonting. För det jag lovar er att det är typ lika cringy. Bryt isen genom att göra du vet vad, i alla fall på prov. Testa knulldeluxe.se. Okej. Okay. Nu måste vi käka på den. Va? Okej, okay, jag måste ha sett en reklam eller någonting för detta. Vad i helvete? Mamma, jag kom på bästa smeknamnen till oss två. B&B, Bed, Bente and Breakfast, mamma. That is weak, man. Åh, gud. And all the other boys try to rape me, but here's a condom and fuck me gently. Oj, helvete. Vad fan? Jag antar att jag liksom tyckte att jag var lite lustig där och skulle skriva om call me maybe. Alltså, fan vad jobbigt. Ser ni hur mycket inlägg jag skriver? Alltså, det här är liksom på en dag. Det är 4 inlägg per dag på Facebook. Alltså, baby you fuck up my world like nobody else. The way that you bitch around makes me hard as hell. Vad fan? The way you cry at the ground eating hard to tell. You don't know. You don't know you're fuckable. Alltså, what is this? Vad håller jag på med? Vad fan? Vill du bara säga att jag är nog lite kär i dig. Hejdå! Fluga kan nog vara det största combo breakers någonsin. Jag älskar dig. Och jag älskar dig också. Så. Bakfylla är roligt, hörde jag. Ja, men fan! Vad du inte hade lärt dig att du fan suger på att dricka alkohol. När man har stillasittande enformigt jobb som detta, då blir man nästan lycklig när man blir bajsnödig. Man kan bara strunta i att jobba några minuter med gott samvete. Och hail the bajsnödighet. Vad fan, detta måste ju varit när jag jobbade på Norstedt. Alltså, vad i helvete. Men det var ju verkligen så. Vad gör folk ikväll, domedagen och allt? Ja just det, hallå jorden, ska du inte gå under nu? Ja just det, det var 2012 som jorden skulle gå under. Första inlägget på min nya iPhone 5. Skojar bara, jag har ingen iPhone 5. Nej, jag...
Wow! Du är ett komiskt geni, Petter, 2012! Jag ser det som en simsgubbe. Om ingen hjälper mig att styra och ställa mitt liv snart, det står svart här men det ska stå snart, så slutar det med att jag kissar på golvet, socialen har hämtat mitt barn, har haft myspis med grannens fru, svimmar på golvet, fått sparken, och så har det flyttat in en främmande sim i mitt hus. Önskar ibland att någon kunde sätta mig i en pool och ta bort stegen. Why is that still accurate? Okej, okay, här har jag tydligen skrivit en låt. Oh my god, you expect me to read all that. Vad fan är detta? Okej. Okay. Det är omänskligt att fela, det har vi alla intalat oss. Det börjar bra. Jag gör bara fel när jag har något att säga. Jag är ju sämre än dig förstås. Okej. Okay. Det kallas idioti att tycka någonting som inte hör till saken. Och varje fredag dränker jag skammen med ett glas som fylls på med gift. What the fuck? What? Okej. Okay. Syre och väteatomer. Ja, bra särskrivning. Gör ingen nytta om du inte är med. Värme och kyla påverkar inte längre mitt yttre. Rinn någon som lagar mig när jag har fallit ihop i en pöl. Hur fan lagar man en pöl? Va? Rulla mig in i ett rum med vita lakan och identiska sängar. Rulla mig in i ett rum där jag kan vara sjuk i min ensamhet. Vad fan är detta? Alltså jag blir lite orolig över min condition. Alltså guys, jag blir lite, jag blir orolig. Det där är inte jag. Alltså gud, jag måste gå igenom någon slags identitetskris eller någonting. Alltså jag kan inte ha mått bra. Alltså jag kan verkligen inte ha mått bra. Jag har precis städat upp bombanfallet efter alla douchebag som var här och festade av någon anledning. Vad han allt tjat om Mr. Horse Nose? Zlatan. Men åh gud, det är typ som nu. Alltså Zlatan är med i varenda jävla reklam. Det måste vara typ något likadant då eller någonting. Fan vad trött jag var på att se hans ansikte. Jag går på stan, okej, det här måste vi läsa. Jag går på stan och en gubbe som var lite halvt alkoholiserad kommer fram till mig. Inte jätteobehaglig, ganska trevlig, okej. Han, ursäkta, vad heter du? Jag bara, jag, varför undrar du? Han, nej, jag tyckte du såg exakt ut som min dotter. Så jag trodde att det var hon. Jag tror att jag hade känt igen dig om jag var din dotter, ärligt talat. Va? Okej, okay, jag tycker vi har läst nog om inlägg för idag, för att jag får ju typ AIDS av detta. Herregud. Okej, okay, vi går in på foton här då. Ja, här är ju några bilder sen sist. Kan man inte gå in på all? Ey, vad fan, här är ju våra miniatyrfrostbilder. Åh jävlar! Vilken nice. Alltså, de här bilderna på mig, Tova, de är verkligen fruktansvärt. Åh, det här var från Guldtuben. Det här är Guldtuben 2015. I'm definitely not comfortable being here. Så har jag ett halsband som är ett stort jävla halsband som är så bitch på och polotröja. Why? Vad fan är det här? Du är speciell. Vad fan är det här? Kim Lund, vem fan är det? Varför har jag blivit taggad i den här personens bild? Jag vet inte ens vem det är. Jag är så het, kan ingen svalka mig. Varför sjunger jag på den? Ja, när man ska försöka ta en seriös photoshoot med mig, då blir det så här. Alltså, hur fan ser jag ut? Oh my god, det här ser verkligen inte ut som jag. Vem är det här? Alltså, skulle ni säga att ni ser att det här är jag? Fan gullig. Fan, jag är inte gullig bilden då. Jag bara, mam! Jag vill inte bada. Jag tycker det är äckligt. Ursula har varit med. Jag gillar ditt foto. Ja, men tack mormor. Åh gud, jag minns detta. Det här minns jag fan. Det här är min mosters fin ett fel. Jag bara, fan vad jag ser ut som att jag är jävligt osäker. Men det var jag också, kan jag säga, för att min kusin, det är hon som står i mitten, och jag tyckte hon hade så jävla fin klänning. Och jag minns hur svartsjuk jag var på den här klänningen. Jag bara, så jag är så fucking ful jämfört med min kusin, alltså jag är härifrån. Åh herregud, det här var verkligen, jag har visat er de här bilderna tidigare. Det här var verkligen det som jag och syrran gjorde typ hela tiden. Fan vad vi höll på. Får jag berätta för er att jag spelade Rizzo i, när vi hade Grease i mellanstadiet. Of course I get to play the bad bitch. Ursäkta, men kan vi snacka om det här utseendet? Där den översta personen är jag. Gud, jag visste inte vad jag höll på med. Mitt hår var så jävla kaos. Alltså shit vad jag inte kunde sluta färga, klippa och hålla på med extensions och så shit. Jag är så hit, så hit. Men snälla, jag vill inte sjunga. Åh herregud. Mitt batteri dör när som helst nu, så jag måste avsluta den här videon. Vill ni att jag fortsätter kolla gamla bilder och inlägg och grejer på Facebook, så tumma upp den här videon.
Lägg en kommentar or whatever you want. Glöm inte följa på Instagram och Snapchat, mina känslor är nej. Så hörs vi snart igen. Ja men gud, så trevligt. Då, vi ses. Adjö, farväl, godnatt.